Ska vara helt ärlig. Jag är super oallmänbildad och jag får ofta skämmas i situationer och låtsas som att jag fattar. Och nu kommer det liksom, det synas väldigt tydligt. På sådana sidor kan jag bara spela på att jag är snurrig. Jag gillar ju verkligen att jag har fått Nassim. För nu har han mest detektiven efter sig. Jag ser allt, Nassim, och nu kan inte du lura mig. Känner du dig lugn, Ellen? När jag tittar på Ellen så är det inte så att jag tänker om jag litar eller inte litar på henne. Hon attackerar mig med hennes blick hela tiden. Nu kör vi! Fullt ös alltså! Fullt ös medvetslös. Nämn fyra ord som börjar på regn! På vadå? Regn! Regnskor! Nämn fyra saker som börjar med cykel! Cykelhjul, cykel, vagn, cykel, styra, cykel, hjälm. Fyra flicknamn som börjar på K. Kajsa, Karin, Ken! Nämn fyra saker på P som du kan ha på kontoret! Penna! Staffan är en skärp kille. Av fyra möjliga svar så ger han mig bara ett. Inte Staffans fel. Den som har skrivit frågorna, Mullvaden, har skrivit en jävla långa frågor. Så att man hinner inte. Fyra djur som börjar med dvärg. Dvärget, dvärgkatt, dvärghund, dvärgkanin. Nämn fyra djur som börjar på F. Fuck! Ännu snabbare, korta ner dem. Fyra maträtter på S som kan finnas på julbordet. Så! Vad finns på julbord? Janssons. Jag hatar julbord. Fyra pojkar på P! Peter, Patrik, Pelle... Pung, fan! Pung, det sa jag alltså. Fan, det är skitsvårt. Det går så jävla fort. Djur som slutar på örn. Va? Och så skriker alla höger och vänster. Skor som börjar på S! Fyra ord som slutar på graf. Graf? Magdalena Graf! Eller vilket team, eller hur? Ja. Det var svårt det var. Fyra saker på S som du hittar i en buss. Saker i en buss på S. Jag ska ställa frågor till Karina. Och hon reagerar inte första gången jag säger frågan. Fyra vattendrag som slutar på älven. Och så ställer jag en gång till. Och då vänder hon sig bort och svarar. Va? Säger jag då? Det är du som ska säga va? Inte jag. Fyra sporter som börjar på R. Språk på S! Spanska! Fyra landskap som slutar på land! Sörmland! Norrland! Nej! Man blir så arg på sig själv. Men hur kan du inte kunna landskap? Säger jag Norrland? Det är ju en... Jag tänkte jag säga stadsdel. Nej. Vad heter det nu då? Uppdelning, det är Norrland... Nej, varför går jag ens in på det här? Tyst, Ellen, stopp! Tyckte ni om det här klippet så prenumerera på Discoverys YouTube-kanal och vill ni se resten av det här avsnittet och alla andra avsnitt som finns ut av Mullvaden, gå in på Discovery Plus och se det.